Här slutade vi förra filmen. Vi hade plockat fram en primitiv funktion till f av x. Vi hade använt reglerna här och plockat fram en primitiv funktion. Sen kontrollderiverade jag den primitiva funktionen och såg att jag fick tillbaka f av x, att det stämde. Det jag inte hann med i förra filmen, det var kanske skriva om den här primitiva funktionen lite. Och då menade jag alltså bara att förenkla den lite. 9x upphöjt till 3 delat med 3, det blir ju 3x upphöjt till 3. 5 fjärdedels x upphöjt till 4. Vill jag, kan jag skriva det i decimalform? Eller spara det i bråkform? Likaså 3x upphöjt till 2 genom 2. Jag kan skriva om i decimalform eller spara i bråkform. Här har jag skrivit om min primitiva funktion. Hade de här bråken inte gått jämnt ut hade jag givetvis inte skrivit om dem, men i detta fallet var det okej. Och räkna ut vad allting blev och slippa de här bråken om man nu inte vill ha dem. Nu ska vi ha en sista på exempel när vi kan använda den här regeln. Vi ska se att precis som när vi deriverade så kan vi plocka fram en primitiv funktion med hjälp av den här regeln. Både när det är en polynomfunktion med positiva heltalsexponenter, men även när det är en potensfunktion. Då har vi ju här en potensfunktion som kan skrivas om som x upphöjt till minus 3. Då kan jag använda den här regeln för att plocka fram en primitiv funktion. Och då får jag tänka så här. Om jag nu ska ha en primitiv funktion, då ska jag upp ett gradtal, plussa på 1 i exponenten. Vad händer då? Ja, då får jag ju, då kommer jag upp på minus 2. Och sen när jag ska derivera detta, då kommer du att komma ner minus 2 framför. Det har jag dock inte där, så då måste jag kompensera. Dela med n plus 1. Dela med samma siffra som exponenten. Ska jag sedan ha samtliga också, så kan det ju vara plus en konstant siffra. Nu kan jag ju skriva om den här primitiva funktionen lite, men innan jag gör det så kontrollderiverar jag. Jag bestämmer derivatan av den här primitiva funktionen jag har plockat fram. För om det är en primitiv funktion ska ju derivatan bli f av x. Och när jag deriverar denna, då kommer minus 2 ner framför. Och deriverar jag nu, då ska exponenten minskas med 1. Så då landar jag på minus 3. I den primitiva funktionen hade jag sedan med en division med minus 2. Och det hade jag egentligen för att minus 2 minus 2 ska ta ut vartannat. Och då, och sen derivatan av c blir ju 0. Så då har jag x upphöjt till minus 3 som kan skrivas om som 1 genom x upphöjt till 3. Och det var min funktion. Min primitiva funktion är alltså korrekt och då kan jag ju skriva om den lite bara. För nu kanske inte jag vill ha x upphöjt till minus 2 utan jag vill skriva om som 1 genom x upphöjt till 2. Och då kommer ju x upphöjt till 2 hamna i nämnaren med positiv exponent. Och så får jag inte glömma mitt c. Och minustecknet kanske jag nu bestämmer mig för att skriva framför hela bråket istället. Så här har jag min primitiva funktion.
Då ska vi också bestämma primitiva funktioner till exponentialfunktioner. Då ska vi titta på några exponentialfunktioner. Och här var det ju så att de gick ju bra att derivera så länge jag hade basen i. Då hade jag också en enkel deriveringsregel. Hade jag bara i upphöjt till x, ja då blev min derivata densamma. I upphöjt till x. Och hade jag en konstant siffra framför x, så jag hade i upphöjt till kx, då kom ju konstanta siffran ner framför, men satt ändå kvar i exponenten. Ingenting minskar med 1 här eller så. I upphöjt till kx står kvar oförändrad. Det enda som hände var att k kom ner framför. Då ska vi ha en regel för en primitiv funktion också, om jag har i upphöjt till kx. Men vi kan väl börja och göra något exempel. Till exempel är det ju så här nu att om funktionen är i upphöjt till x, så får den ju en väldigt enkel primitiv funktion. För då är primitiva funktionen också i upphöjt till x. Vill jag ha samtliga så är det ju bara till att plussa på en konstant siffra c. För derivatan av i upphöjt till x blir i upphöjt till x. Och har jag som i exempel b här, 3 i upphöjt till x delat med 5, då kan jag plocka ut en primitiv funktion, 3:an och divisionen med 5. Det följer bara med mig. Jag ska ha en primitiv funktion till i upphöjt till x, och det är i upphöjt till x. Multiplikationen med 3 följer med, divisionen med 5 följer med. Och ska jag ha samtliga så plus en konstant siffra. Men om jag nu har ett k då framför x i exponenten. Här har jag två nya funktioner då. Först ska vi hitta en primitiv funktion till i upphöjt till 4x. Och då ska vi tänka igen, en primitiv funktion. Då ska jag hitta på någonting här som när jag deriverade så kommer jag att få i upphöjt till 4x. Och när jag då antingen deriverar eller hittar primitiv funktion till en exponentialfunktion, så var det ju inget minus 1, inget plus 1, utan i upphöjt till 4x kommer att finnas med oförändrad i min primitiva funktion. Däremot behöver jag göra en kompensation här nu. För när jag sen ska derivera min primitiva funktion och komma tillbaka till ursprungliga funktionen här, då kommer ju den 4:an och kopiera ner sig framför. Men det finns ingen 4 där, så då måste jag göra den här kompenseringen att jag delar med 4. Och så får jag inte glömma plus c om jag nu vill ha samtliga. Jag kontrollderiverar denna direkt. Deriverar jag denna primitiva funktion jag har ställt upp, så i täljaren så kommer ju k, 4:an och kopieras ner framför. I upphöjt till 4x står kvar oförändrad. Och divisionen med 4 i den primitiva funktionen, den följer bara med. Och derivatan av den konstanta siffran är 0. Och nu kommer 4:orna att kunna strykas. Så jag har i upphöjt till 4x, och det var ju f av x. Så det stämmer. Och då kan vi ju se att motsvarande regel då för att hitta en primitiv funktion till i upphöjt till kx, den kommer att se ut så här, att i upphöjt till kx, det har jag kvar oförändrad. Däremot måste jag göra den här kompensationen. Jag måste dela med k nu, eftersom k kommer ner, kopieras ner framför när jag deriverar.
Då ska vi hitta en primitiv funktion till 3 i upphöjt minus 0,5x. Och då tänker vi så här att trean som står framför, den kan jag bara ta med mig. Det är en multiplikation med en konstant, går bra att bara ta med. I upphöjt minus 0,5x kommer att se ut oförändrad i den primitiva funktionen. Men jag måste kompensera. För när jag deriverar den här primitiva funktionen så kommer minus 0,5 och komma ner framför. Så jag måste dividera med k. Jag följer egentligen den här regeln då. I upphöjt till kx. Här har jag mitt k. Och då måste jag göra den här divisionen med k. Och den konstanta siffran som står i en multiplikation, den följde bara med. Sen får jag inte glömma plus i. Och nu kan jag ju snygga till den här lite, förenkla den. För nu kan jag räkna ut att 3 delat med minus 0,5. Det blir minus 6 plus c då. Här har jag en primitiv funktion. Vill jag kontrolldarivera? Gör jag det här så kommer ju minus 0,5x, nej, minus 0,5 ner i upphöjt till minus 0,5x kvar oförändrad. Divisionen hade jag med minus 0,5. Då kommer de att försvinna. Kvar har jag f av x. Derivatan av c blev 0. Jag kan ju också bestämma mig för att kontrolldarivera den här som jag har skrivit om. Då har jag minus 6 och sen kommer minus 0,5 ner. Derivatan av c, konstanten blir 0. Och då får jag minus 6 gånger minus 0,5. Det blir positivt 3. Så då är jag tillbaka som min funktion såg ut ursprungligen. Och då kan jag vara säker på att den primitiva funktionen jag har hittat, att den stämmer. Nu ska vi börja titta på primitiva funktioner som har ett villkor och bestämma en speciell primitiv funktion. Men då tror jag börjar en ny film innan dess.